Land. 92a fyller 20 år i december. 4 dagar före julafton. Hon var 7a i Moskva på VM i fjol. Och 6a på EM i år i Sheffield. Hon har varit 4 en gång på ett Europamästerskap. Det var i förfjol det. Alltid topp 10. Kan jag skriva på den här tjejen. Det är de mästerskapen har deltagit i. 6 stycken har hon alltid varit i nämligen. VM och EM. OS. Och hon kan hoppa. Typ ett hållhopp och tyckte nästan det andra hoppet var större än det första. Lite skavank på typ ögonen, va? Ja, landningen var inte så ren. Så där gör man dubbelaxel. Ja. Kan Gede Vanishvili lära sig av.